Hej. Du undrar vad bajset tar vägen, Luke, när man spolar. Ja, det undrar jag med. Ska vi kolla på det? Ja. Okej. Okay. Vem är bajset? Vad tar bajset? Vad är bajset? Vi frågar Google. Var tar bajset vägen? I Göteborg. Vad händer när du spolar? Gryab. Titta. Vad händer när du spolar? Reningsverk. Reningsverk? Ja, det verkar som allt vatten för Partille, Lerum och andra kommuner i Göteborgstrakten rinner ner till reningsverket i Göteborg. Okej, första fråga. Vad får man spola ner i toaletten? Kissbajs och toapapper, kissbajs och tops, kissbajs och målarfärg. Vad tycker du, Luke? Får man spola ner målarfärg? Nej, inte i trean. Får man spola ner snus och tops? Nej. Kissbajs och toapapper? Ja. Ja, visst. Ja, bra jobbat. Du har alla rätt. Du är en riktig stjärna. Man kan gå besöka reningsverket, Luke. Vill du det? Ja. Då gör vi det. Gör vi det. Det luktar som i KX. Jajamän, det luktar samma. Det är väldigt djupt där. Det är 20 meter djupt. Det vattnet som kommer från Partille och Lerum, det måste rinna ner hit. Och så ska det pumpas upp, stora pumpa. Ja, rent vatten. Från det smutsiga vattnet så blir det rent vatten. Och om det är någon som tycker att det luktar illa när vi är ute vid anläggningen, då funkar det ganska bra att hålla för näsan och andas genom munnen. 8 kommuner nu i regionen. Göteborg, Ale, Härryda, Mölndal, Kungälv, Partille, Lerum och numera Bollebygd också. Och alla de utom Bollebygd än så länge skickar hit avloppsvatten. Och tunnelnätet, det är 13 mil långt, 130 kilometer. Men sen finns det ju jättemycket mer avloppsledningar i era egna kommuner. Och det utsläppspunkten är precis lite nedanför Älvsborgsbron. Ni kan se det om ni åker förbi med stenarfärjan eller så. Tre som telefonstolpar som sticker upp över vattnet med en skylt som det står rör på. Där kommer avloppsvattnet ut. Ni har väl koll på vad man får spola ner? Ja, kan jag få något förslag? Kissbajs och toapapper. Perfekt. Och inget mer. Inte tops och skräp och hushållspapper. Och då blir det 2500 kilo skräp varje dag som vi avskiljer. Som ändå så att säga hamnar i avloppet. Ja, varför vi renar, om vi skulle sluta rena och släppa ut det orenat. Då är det ju skräp och bakterier. Så skulle det bli smittspridning, skulle bli övergödning. Då växa en massa onödigt här ute i älven. Här kan man se, just nu så kommer det ut 2788 liter per sekund. Som allra mest så kan det vara 16 000 kubikmeter per sekund. Och det är, sen är det ju lite stopp på vad vi kan
värmepumpar under normala omständigheter. Här kan man ju se att vi producerar biogas från rötkamrarna. Det är ju när man bryter ner slammet så blir det gas. Av ungefär hälften av slammet blir till biogas, metan, som man då kan köra bilar på. Och även kväve. 4,5 mg per liter, det är också bra eftersom utsläppsvillkoret är 8 mg per liter. Så att reningen går bra nu. Och nu ska vi gå ut och titta på det. Följ efter mig. Vi närmar oss sedimentbassängerna. Ungefär 20 meter under marken kommer vattnet hit, för att tunneln måste ju luta hela vägen. Ända från Lerum och Kungälv. Och det betyder ju att den hamnar ganska lågt när vi kommer fram hit. Så det första vi gör är att pumpa upp till marknivån. Och för att inte de pumparna ska gå sönder stup i kvarten så har vi galler före. Med 20 mm spaltvidd innan vi pumpar upp det. Fördelas det in i det huset som är där det är fin rens. Nu ska vi titta på fingallerna som avskiljer. Det är 2 mm galler på dem. Det är de här, och jag har öppnat luckan till dem så ni kan se lite den mattan av skräp som blir på den och som långsamt har lyfts upp. Och det ni också kan titta på är det skåpet som vi har där borta där vi har samlat ihop lite. Och har grejer som vi har hittat i renset genom åren. Den största saken som har kommit hit var väl en 100 meter lång slang. Och så har vi stövlar och sånt. När vi går ut över försedimenteringsbassängerna sen. Det är sedimentbassäng. Man låter skräpet sinka ner. Det är renare och renare. Det är reningsvärt. Försedimentering, precis Luke. Här visar Ann oss försedimenteringsbassänger. De första bassängerna är 4 meter djupa. Uh-huh. Här rinner vattnet långsamt, vilket gör att allt som är tyngre än vatten sjunker till botten och bildar ett slam. Det kan vara bajs, upplöst toapapper och matrester. Vatten innehåller också fett från till exempel stekpannor. Fettet är lättare än vatten och flyter därför upp till ytan. Gruab kan skrapa bort slammet från botten och fettet från ytan. Utan. Nu har fettet som flyter upp och de grova partiklarna som sjunker ner tagits bort med hjälp av mekanisk rening. Nu behöver man få bort fosfor och kväve från vattnet. Fosfor och kväve är näringsämne som fungerar som gödning och som inte bör släppas ut i havet. Fosfor kan man få bort med hjälp av en kemisk rening. Om man lägger till järnsulfat i vattnet, det gör att fosforn klumpar ihop sig, sjunker ner till botten och kan skrapas bort. Gröb håller på med underhåll på några bassänger. Så vi får chansen att se hur de ser ut och hur skraparna fungerar. Men då kan vi se exakt hur det fungerar i en sedimenteringsbassäng. Så det renade vattnet åker ner genom de här rören med hålen i. Sen fanns det kemisk rening och då är det att vi tillsätter järn, flytande järn i form av järnsulfat, och då binder det till den lösta fosfor. Så järn plus fosfor, då blir det en järnfosfat som hamnar i det här bruna som är bakterier, så att det blir fällningen med järn är samtidigt som den biologiska reningen.
vi i hjärtat av reningsverket. Detta är biologisk rening. Och då har man jättemycket bakterier som äter. Och de här äter från avloppsvattnet. Och växer till sig. Och det är därför det blir en massa slam sen som vi kan skicka till rökkamrarna. Bakterierna kommer från avloppssystemet. Så de kommer från alla. Vad vi gör på reningsverket, det är att vi ger dem de rätta förutsättningarna. Om vi ger dem mat så växer de och blir fler. Som ni ser så är det luft i en del bassänger. Det är för att vissa bakterier, de vill gärna ha syre. Och sen är det inte luft i andra bassänger. Och då är det för att då lurar vi bakterierna lite. De vill egentligen ha syre, men om de inte har syre så kan de ta nitrat istället. Och nitrat är ju kväve, så det är det sista steget i kvävereningen. Och då är det så att den här biologiska reningen som sker i dessa bassängerna, den är ju väldigt effektiv. Bakterierna jobbar väldigt energieffektivt. Tyvärr så räcker inte det riktigt till för allt kväve som finns i avloppsvattnet. Så då ska vi gå till de sista sortens biologiska bassänger vi har. Då får vi ha andra slags bassänger för det. Nästa steg, Luca, så går vattnet i de där biobädd. Och där finns det mer bakterier som förvandlar ammoniumet till nitrat. Det är det första steget i kvävereningen. I nästa bassänger så finns det runda plastbitar där bakterier växer till sig. Och de hjälper till att ta hand om kvävet. Och till slut så är det efter denitrifikation. Och där finns ännu mer plastbitar som ser ut som pastahjul. Plastbärare för att samla bakterier. I bassängerna så finns det 6 miljarder plastbitar där bakterier växer på och hjälper till. Vi promenerar vidare till det vackra fina huset som är ett nytt tillskott i reningsprocessen. Vi klarar ju att få ner det från kanske 4-5 milligram fosfor per liter, 6 kanske, till 0,5. Men sen ytterligare sänka från 0,5 till 0,3 värmer man den här filteranläggningen som finns här. Och alla de huvarna som ni ser där inne, de är, under var och en av dem så finns det ett stort hjul med en massa filter som står i skivor. Så det är som att man har staplat liksom kaffefilter efter varandra, så kommer vattnet in i mitten och så går det ut genom alla de filterdukarna. Så resten av anläggningen tar hand om kanske 90% av reningen, och det här extra var ju för att få ytterligare 10%. Det renade vattnet visar vi upp lite här i den här vattensnäckan. Nu har vi kommit till en sån tekniknivå som man måste göra oerhört mycket för att komma längre ner i rening. Och på Dricksvattenverket, de ligger ju längre upp, så de tar från Göta älv, Alelyckan och Lackarebäcka. Men det är klart att hade vi varit ännu mer miljövänliga och, eller levat i ett land där det fanns mindre vatten, då hade det ju kanske varit bra att använda det utgående renade avloppsvattnet och göra dricksvatten av och skicka till ledningsnätet. Men där är vi inte riktigt idag i Göteborg. För att vi har Göta älv, Nordens största, längsta vattendrag här. Så då kan vi, det är ju inte cirkulärt samhälle, då kan vi ta in vatten, använda det, rena det, lägga ut det. Det gör det att tvätta sig ordentligt. 2755 liter per sekund. Och Luca är en vattenhjälte.